Här kommer Jacqline berättelse. Jag heter Jacqline Jag kommer från en liten by på landet. Ända sedan jag var en ung flicka har jag drömt om att få arbeta inom turism i Portvila. Jag reser till Portvila för att hitta ett jobb inom hotell och restaurang men jag har ingen utbildning för att kunna få ett sånt jobb som jag drömmer om. Jag har ingen familj här, så jag bor i en utkant av staden jag har inte råd med något riktigt något boende och har inga pengar till mat eller biljett. tillbaka hem. Jag vet att det här inte är den plan som Gud har för mig men jag vet inte vad jag ska göra. Jag ber om att Vanuatus landsbygd ska värderas högre och att ungdomar ska kunna finna möjligheter till en framtid där de bor. Jag sätter min lit till Gud och hoppas på att ungdomar ska få chansen att utvecklas och kunna bidra till Vanuatus välfärd. 75 procent av Vanuatus befolkning bor på landsbygden. Och eftersom arbetstillfällena där är få så tvingas ungdomar att flytta till områden med större ekonomiska möjligheter. De kommer till staden för att söka arbete men har stora brister i utbildning och praktiska färdigheter. Arbetslösheten är hög och en generation växer upp utan att se någon framtid vilken är en stor förlust för landet. Det finns ett stort behov av åtgärder och program för att stärka landsbygden så att ungdomar kan stanna kvar i sina sammanhang och utbilda sig och hitta arbete.